Velkomna alla barn och föräldrar till den 14:e söndagen i det allmänliga kyrkåret. Idag så ska vi snacka om profeter. Först så tänder vi lyset. Og vi gjør korsets tegn, Faderens og Sønnens og den hellige hans navn. Amen. Og vi tenker på alle de som nå på ferie, at deres reise skal være trygg, og at de får oppleve mye glede sammen. Profeter. Det er slik at Jesus, han var ju en profet. Han var inte den första profeten som vi har fått lära oss om. Och heller inte den sista. Men idag så handlar dagens läsning om när Jesus kom till sitt hemsted, Nasaret. Och de, hans gamla nabor, hans lekekamrater, uppdaget att Jesus var kanske en profet. Mina tankar, mina ord och i mitt hjärta. Han gick därifrån och kom till hemstedet sitt. Och disciplerna följde han. Och då sabbaten kom begynte han att undervisa i synagogen. Många som hörde han var slått av undring och sa: "Var har han detta ifrån? Vad är det för en visdom han har fått? Och slika mäktiga gärningar som han gör. Är inte detta tömmermannen, sönn av Maria och bror till Jakob, Joses, Judas och Simon? Och bor inte systrarna hans här hos oss?" När Jesus kom till Nasaret så kom han samman med sina discipler, med sina vänner. Han bodde säkert kanske hos sin mamma, Maria. Kanske det var där de övernattat. Och när sabbaten kom, det är judarnas dag då de går till synagogan eller till deras kyrka. Och för judar är detta på fredagen. Och då är det vilodagen. Och då gick hela landsbyen till synagogan. Och slik som traditionen är, fortsatt en dag idag, så visst det var någon som önskade, så kunde han få lov till att resas upp och förklara Bibelns ord för de andra som var till stede. Och det gjorde Jesus. Och han inte bara förklarade, men han gav dem en ny kunskap som de aldrig hade hört om förr. Det var som att han kände Gud. Inte bara som någon som var uppe i himlen, men som om Gud var så när han som en far är när sin son. Och när hans gamla nabor, hans lekekamrater och tanta som bodde nere i gatan, när de hörde Jesus, så blev de helt förundrade. Och någon hade hört om att han gör ju massor mirakler och fantastiska ting. Det har vi hört om. Och det hade stämt ju. Jesus hade rejst över hela landet. Han hade varit i många landsbyer, i många byer. Han hade mött tusenvis av människor. Och alla hade fått höra hans ord, hans kunskap, hans visdom. Och alla hade fått sett vad han kunde göra med all den kärleken som Gud har till oss. Men detta var första gången han kom till Nasaret. Och de blev nästan rädda. De blev nästan
så att de ikke visste vad de skulle göra. För detta var ju någon de kände. De hade ju sett dem leka på gatan. De hade sett dem sparka något som lignet på en ball. De hade sett dem klatra i träda. Och de tänkte, varför är han så annerledes? Och de kan lura på vad Jesus egentligen så annerledes. Kanske han hade varit slik alltid. En klok och vist barn som blev till ett klokt och vist vuxen. Han var ju Guds son hela sitt liv. Men det vi kan lära från detta, det är att också den vi kanske tror att vi känner, de kan också vara något som vi kan lära utav. Och vi kan tänka att ja, men han har ju känt hela mitt liv. Men han kan lära oss om Gud. Eller hun bor ju nabon till mig. Men hun kan lära mig om Gud. Och det finns ju profeter för Jesus tid. Vi har hört om Abraham, om Moses. Och många andra står i det gamla testamentet. Och idag så har vi nya profeter som lär oss om Gud. Och lär Gud att känna. Vi har Moder Teresa, för exempel. Men vi har också två som jag har lyst till att fortälla om. Den ena är Oscar Romero. Han blev heligförklarad för bara några få år sedan. Han var en biskop som bodde i, som jobbade och levde i Mellanamerika. Och så en annan som jag har varit en profet för mig. Helt sedan jag var ung, ja, inte så små som det är nu, men jag var ganska så ung när jag läste hans lilla diktsamling första gång. Och det är Dom Helder Camara. Han var biskop i Brasilien. Och han har skrivit små dikt om väldigt stora ting. Och bägge dessa två männen, de levde slik som Gud kallat dem till att leva. Och bägge två fick betala en pris för att de följde Guds kallelse. Oscar Romero, han blev dräpt på grund av sin tro. Han blev skutt för att han talte de med statsmakterna emot. För att han sa att folket är de som tränger rikdomen i detta landet. Folket är de som tränger rättfärdighet. Folket är de som tränger trygghet. Icke de få rika. Icke de få politikerna. Men det stora, hela folket. Där också de rika är en del utav. Och de är ju nästan vanskliga att tänka att vi kan göra som dem. För de levde så hela livet. Men vi kan alla vara profeter för varandra. Och vi kan tänka på, vem är profet för mig? Kanske det kan vara Pater Ragnar som är vår sångpräst. Eller Pater Andreas. Kanske det kan vara en kateketlärare. Kanske det är mamma eller pappa eller en bästemor eller bästefar. Och kanske vi kan vara profeter för varandra och hjälpa varandra och bli känt med Gud. Kanske, visst vi prövar. Och då tänkte jag att vi skulle synge en sång. Ja, jag har inte helt bestämt mig för vilken sång. Och jag kan inte ta emot önskemål från er. Det plejer jag göra. Jag plejer att spöra, vad har dere lyst att synga? Och så kan dere önska, men det kan dere ju idag. Men vi prövar med den då, kanske dere kan den. Vi prövar. La oss vandra i lyset liksom han är lys. Vandra i Guds lys. La oss vandra i lyset liksom han är lys.
Vandra i Guds lys, vandra i Guds lys, vandra i Guds lys, vandra i Guds lys, vandra i Guds kärlekslys. Så får jag önska er alla en fin söndag vidare och låt oss vandra i Guds kärlekslys också idag. I Faderns och Sönens och den helige Andes namn. Amen.